Årets lag har blivit en seriesuccess på NRK och vi är så heldiga att vi ska få lov att komma in under huden på huvudrollsinnehavaren och jag hjärtligt välkommen till dig Robert Stoltenberg. Hallå gutten. Är det nästan too much så att se på den gängen här. Det är väldigt otroligt bra. Det är väldigt väldigt bra Robert. Robert är väldigt bra men alltså nu blev vi enom att du skulle komma som dig själv till detta intervju och nu sitter du som Yngve Freiholt. Ja, det är sant. Jag beklagar det alltså. Det är sånt när jag tar med brillorna så är det lite mer tänkte jag skulle komma I karaktär, men det är kanske lite dumt det. Ja, för det slår mig när jag ser intervju med dig att du på något sätt aldrig snackar som dig själv. Du pratar alltid via figurerna dina. Och nu vill vi egentligen veta vem du är. Ja, vem är egentligen jag alltså? Jag ser ut som Linda Johansson. Han Tommy, han är så söt. Och så är jag så glad I fyrstekaka. Han är så glad I fyrstekaka, han nästan blir sån narkoman. Det är nästan som att injicera det I armarna han sett. Det är väldigt bra, väldigt fint Robert Stoltenberg. Det är bra det alltså, men nå skulle du vara dig själv alltså. Ja. För hvordan är det att vara bara Robert Stoltenberg? Ja, så det är bara vara Robert alltså. Jag känner mig väl egentligen lite mer som han väskantrepparen än Nikolaj. För det är bara totalt patetiskt liksom. Alltså folk kom bort med att säga det bara att jag inte kan rappa för att jag är från väskanten liksom. Jag bara hallo. Alltså vad är det liksom? Alltså det är som att säga till Paperboy så att jag missförstått bara för att det inte går med avisen. Alltså ge totalt upp liksom. Det är väldigt fint alltså Robert men nu kan vi lägga bort figurerna lite sån. Ja, självklart. Ja, inte sant för jag har en slags känsla av att du på något sätt lever dig ibland lite för mycket in I figurerna dina. Linda och de andra I bordslaget gläder sig till sommarfesten och driftsledaren nervösta är irriterad på en ny bebor. Alltså att det går en och så kommer in här I ett väldrivet bordslag. Du trots allt där. Det är ganska väldrivet. Det är ganska ordentligt här. Och så uppträder som en sån där imbecilsk uggla hade den sagt. Alltså det är ju alltså går han att vara så tight I nötta va? Ja. Alltså det är ju nästan så skulle tro att det är på tiltak hela gängen alltså. Ja, det är väldigt fint det är det Robert men det är nästan jo men det vill jag säga. Det är inte mycket som toppar den alltså. Det är inte det. Att komma in här. Du visste du kan fokusera här på intervjuet för det alltså det är fint men var det vanskligt för dig som person att följa upp succén I bordslaget? Det är inte vanskligt när du driver med blomster, inte sant? Det är inte vanskligt helt enkelt. Du bara smiler hela tiden. Du kommer en massa pengar I kassa. Inte sant? Det är bara du köper fem blomster till din dame. Hun blir bli. Det kan du inte vara sur. Du kan inte vara sur när du har blomster, inte sant? Det går inte an det. Nej. Det är en gulig liv I gängen da. Ja. Ja. Ja, kanske du... Kanske bara egentligen ska ta över showen Robert för ja nu var det ju Ali. Ja och nu är jag kuren. De går på trygden för att de spiser för mycket socker. Och så är de på spårvägen. De är på spårvägen hela gängen. Ja, tack för att du kom. Det var tiden var ute. Vi fick inte tid att gå in I huden på dig så det är driftsleder Narvestad. Jag ber alla evakuera lokalen omedelbart. Rutt, hva du driver med nå? Hva du driver med på den feite rumpa der på der? Kom ned der, dette NRK! Nå driter du I det der!